Oppgift 36, USA er tom eller inch, et land lite lengd mot et tom, står her, et tom, like med 2,54 centimeter. Jensen på bilden som ni ser her, har midje vidden, eller waistline, 34 tum. Och benlängden, eller längd, det är stort L där. Jag tror att ni ser kanske det här är waist, eller midje vidden, den här som är längd, längden. Erik mäter sin midjevidd till 86 cm och benlängd till 80 cm. Vilken storlek på jeans ska han välja? Om han köper ett par tvättade jeans som inte krymper. Jaha, det var Levi's den här kanske då. Så kan vi väl göra det. Så om vi har den här. Jag ser det. 86 centimeter. Hur många tum är det? Det var den som vi skulle räkna. Så har vi 86 centimeter dividerat med 2,54. Varför dividerar vi centimeter? Det är därför att vi måste ha att tum är större ju. Så varje gång vi går till större enheten så dividerar vi. Eller det finns också ett sätt att göra på det. Det här 86 cm. Sen jag brukar göra så här. 2,54 cm motsvarade en tum. Eller ett tum kanske heter det, jag vet inte. Kan inte den där just nu i huvudet. Så har vi 86 dividerat med 2,54. Så har vi 33,9. Så 34 blir det tum. Och den andra är 80 centimeter. Och ett tum. Och det är 2,54 cm. Fortfarande så får vi 80 dividerat med 2,54. Det är ungefär 31,5. Nej, tum. Förlåt. Tum. Så. Waist. Och så var det 34 tum, längd och så var det 32.